är på väg till Peter i Tanumshede. När vi träffades första gången i våras hade han levt ensam i hela sitt liv och värkte av längtan efter kärlek. Jag hoppas verkligen att det finns någon kvar. Någon kvar till mig då. Men så var det för fel på dig då? Ja, jag vet inte. Jag har nog varit lite för blyg och försiktig. Ja. Men den Peter jag möter idag verkar vara en helt annan person. Hej! Hej, hej! Vad roligt att se dig. Ja, detsamma. Hey. Hur är läget? Jättebra. Och vad roligt för dig. Mm. Vad skönt att du fortfarande är kvar. Ja. Har du någonsin åkt hem? Nej. Har du inte det? Nej. Vadå, har du flyttat in? Ja. Är det sant? Ja. Men gud, grattis, vad som vill säga då. Tackar. Men är ni fortfarande lika förälskade och pirriga som då? Ja, det är väl då. Mm. Det är ja. Mer nu. Är mer nu? Ja. Men vi går och sätter oss och så hör vi om allt. Ja, livet har gått helt fantastiskt efter sommaren. Helene åkte bara hem en liten sväng då efter det var klart på gården. Och sen kom hon hit igen och har varit där i stort sett hela tiden sen. Är det hembakat? Ja. Shit, det är verkligen så. Frun i huset, va? Jag njuter varje dag. Det här är ju helt underbart. Hur är det då? Hur är det i livet? Det är bra som helst. Mm. Lyckliga. Lyckliga. Mm. Det är hur härligt som helst att leva i tvåsamhet. Mm. Ja, det gör ju all skillnad. Somna tillsammans och vakna tillsammans. Och... Ja, det är, det är stor skillnad. Ja. Det känns helt fantastiskt. Och nu har man ju landat i det. Men innan var det ju så här helt overkligt. Är det verkligen sant det här som har hänt? Och... Jag fick nypa mig flera gånger, så att jag nyp mig i armen nu för att se om det är sant det här verkligen. Det är så, och man känner bara att man vaknar på morgonen bara och ligger och gosar liksom. Det är så mysigt. Jag ordnade en dubbelsäng, det var det efter ja, det fick du göra. Vecka, så det var du som fick insistera på att vi behövde större säng? Ja, gud! Du tyckte bara att det var varmt och gott. Ja, det är klart. Ja, det känns ju bara bra att ha någon bredvid sen när jag vaknar. Att ha kroppskontakt så nära då, känner värmen och det får en ju att lyfta liksom. Ja, jag mår jättebra till det. Och det är så gott att ha någon att prata med direkt på morgonen och någon som ligger där och... Någon som bryr sig om och... Ja, det blir... bryr sig om ja, någon. Visst. Och det blir ju riktigt tyst när Helene inte är här då. Mm. Åker du hem ibland då. Ja. Och det är så tyst i huset så det... Ja. Jobbigt att vara ifrån varandra. Jag har ju funderat på det nu när Helena har bott här då ett tag. Hur jag har kunnat leva ensam så länge. Hur då att den har kunnat överleva nästan. Så hur är det att vara kär? Ja, det är helt suveränt härligt. Ja, ja det är det. Ja. Är ni överens om när det hände? När ni faktiskt insåg att ni var kära i varandra? Ja, det är vi. Låt höra, när var det? Ja, det var ju på vår dejt. Ja, det var det. Ja. Jag vet inte, det är någonting som pirrar. Ja, nu blir jag riktigt tagen. Kunde jag känna så för någon. Ja, jag med. Det känns så härligt. Befrielse på något sätt. Ja, precis. Mm. Och vad var det som hände på den dejten som gjorde att ni vågade ta steget och visa för varandra att ni kände det ni kände? Ja, jag vet inte. Jag kände bekräftelsen, så att säga, att jag... Att Peter kände något för mig, då, så att säga. Att leva på gården med 300 kvinnor, det var ju, alltså, det kändes ju jättekonstigt. Jag kände ju ett jättestort intresse för Peter. Och det är klart, jag gick och tittade och tänkte så här, undrar om det är någon av de andra som har, och Peter kanske är intresserad av. Det är klart, jag gick och tänkte så. Så jag vågar ju inte släppa fram mina känslor för att skydda sig själv, helt enkelt. Kommer du ihåg känslan när du kände att du var besvarat, Helene? Ja, jag kände lycka. Det ligger någonting där, men jag är ju snäckad där. Mm-hmm. Något väldigt speciellt. Vad härligt. Det är vår första kyss där. Mm. Ja, den dejten var ju helt magisk. Vi hittade ju varandra där. Ordentligt. Att det kan få vara så, att det är liksom att kärlek uppstår. Ja, det är meningen. Ja. Och vi hade ju aldrig träffats om inte det varit för det här. Nej, det har vi inte gjort. Så det har vi pratat om också. Så
Så det är ju hur härligt som helst. Ja, det händer varje dag när jag tittar på Peter. Wow, det är min man. Det är så svårt att förstå att det blev så här bra. Det här är den största omställningen i mitt liv. Ja. Det är som jag har öppnat en dörr och gått in i en ny värld. Ja. Som är helt fantastisk. Det här med kärleken, det spelar ju ingen roll hur gammal man är eller vilken ålder man är i. När kärleken slår till så kan man inte vara ifrån varandra. Man liksom bara håller i varandra hela tiden. Ja. Och vi har ju pratat på det att vi träffades när vi är så pass vuxna då. Vi kanske inte var meningen vi skulle träffas förrän nu då. Och vi inte har varit mogna för det tidigare. Tror du på ödet, Peter? Ja, lite grann gör jag det nu. Nu måste jag göra det. Ja. Ja, det, det finns en mening. Ja. Ja. Drömmen är nog ett långt och lyckligt liv med Helin bara. Det är bara det som gäller. Vi har så mycket att ta igen. Mm. Ja, visst. Ja, vi säger det. Vi ska bli 150 år. Ja, visst. Vi måste ju bli det. Ja, och vad säger nu då din guddotter när hon äntligen har fått en gudmor? Jo, jag är glad. Ja. Hon är jätteglad. Det har varit en fantastisk resa den här sommaren. Jag har växt som människa och haft riktigt roligt. Så jag ångrar ingenting på den här. Det har bara blivit så bra. Men helt seriöst, tror du att det blir ett bra lopp? Kan bli. Gud vad det skulle vara underbart. Jag har inte varit närmare i alla fall någon gång. Det är som ett glädjepiller att komma hit och möta er. Man blir lyft. Ja. Här bor lyckan. Ja. Ta honom säger det. Jag lämnar Peter med en känsla av lycka och glädje. För kärleken lyser verkligen om de här två. Hej då.